Ja, vi måste också börja med lovande nyheter från Hollywood. Det står klart att det blir storstjärnan Tom Hanks som spelar Ove i den amerikanska versionen av En man som heter Ove. Och enligt en av filmens producenter så ska Tom Hanks fru Rita Wilson, hon som sjunger, vet ni, har varit den som blivit helt till sen han var och tittade på En man som heter Ove. Det här är en roll för min man. Jag tycker det är svinbra kastat. Det blir ju strålande. Nå, vi lämnar detta.